Glimt Värmland presenteras i samarbete med Skoghalls Folkets hus. Trots alla moderna streamingtjänster så finns det faktiskt vinylskivor att köpa fortfarande. Herrhagens skivbörs på Karlagatan i Karlstad, de köper och säljer vinylskivor. Det är en skivbutik som ligger på Herrhagen. Vi säljer begagnade skivor. Vi köper skivsamlingar och vi säljer skivor till skivsamlare. Hur börjar du med den här med börsen här? Det började med att jag hade för mycket skivor hemma i mitt vardagsrum, så att jag tänkte att jag behöver en lokal till det. Och när man ändå har lokal så kan man ändå ha en lokal som går att öppna dörren till och släppa in folk som får köpa skivor. Hur är intresset för skivor så här på 2019? Ja, men det är relativt stort ändå. Det är ju inte alla som har skivor hemma, men det är tillräckligt för att det ska finnas. Vad är det som är populärt? Vad är det för skivor som folk vill ha? Blandat eller? Allt möjligt. Själv då? Vad gillar du för musik själv? Ganska bred musiksmak, men jag gillar jazz, gillar prog, gillar hårdrock, gillar house, gillar allt som är nytt, allt som ger mig någon slags ny musik tycker jag är kul. Det finns skivor här, allt från 10 kronor till 2 500 såg jag. Det finns skivor i alla prisklasser. Mycket är ju 10 kronor, så mycket är svårt att sälja, men ibland hittar man sånt som man kan ta bra betalt för också. Det som är roligast tycker jag nog med att ha skivbutik är nästan att åka hem till folk och kolla på deras skivsamlingar. När det ringer någon och säger att ja, men jag har lite skivor som jag vill sälja av. Och bläddra och upptäcka och hitta ny musik. Det tycker jag är roligt. Skivskatter? Det finns det. Det är inte så att jag skor mig på något sätt, utan jag betalar oftast 40% av, eller jag betalar 40% av det jag säljer för. Så att det, hittar jag en dyr skiva hemma hos en tant som inte har någon aning om det, så får en bra betalt liksom. Glimt Värmland presenteras i samarbete med Skoghalls Folkets hus.